Då är det klart för start, lopp 1. Klart. Ett. Två. Kör. Mellan hästar 3 Sivertsson. Biter du banan har vi 6 Purchasers Hero, 7 Poco Loco Eagle. Men täten tar 3 Sivertsson. Där som andra 7 Poco Loco Eagle, som tredje 6 Purchasers Hero. Sedan har vi några längder till de övriga där som fjärde 4 Generosity. 3 Sivertsson, som andra 7 Poco Loco Eagle. Där i andra spår 4 Generosity. Tredje inner nu för 6 Purchasers Hero. Ledande 3 Sivertsson har travat 500 meter på 1.17,4. Sedan blir det ett andra ytter för 5 Doris Gray. En bit ner till invändige 2 Stig Vilgot. Längre ner i fältet så är det ett tredje ytter för 12 Ice In Bitch. Som 4 i andra spår 9 Mr. McQueen. 50 inner 1 Giant Dash. Längre ner i andra spår ser vi 10 Blue Star Sunset. 11 Great Capacity. Med det invändigt även 8 Prince Ashin. Vi kommer upp till kilometern där 3 Sivertsson som anför ett varv som vi har avverkat på en 19,5. Ledande 3 Sivertsson går nu ut på slutrundan, har 4 Generosity på utsidan. Vi har 7 Poco Loco Eagle i rygg på ledaren. Där i andra spår 5 Doris Gray, liten lucka till utvändige 12 Ice In Bitch. Invändigt 6 Purchasers Hero, 2 Stig Vilgot. Några längder ner till utvändigen 9 Mr. McQueen, som i sin rygg har 10 Blue Star Sunset. Avslutar gör 11 Great Capacity. Då galopperar 11 Great Capacity. Vi har dem här med dryga 600 meter till mål. 3 Sivertsson har 4 Generosity på utsidan. Där som 3D 7 Poco Loco Eagle. Liten lucka till de övriga där invändigt 6 Purchasers Hero. Drygt 400 meter till mål där, längdens ledning för 3 Sivertsson. Galoppe 7 Poco Loco Eagle. 3 Sivertsson, några längder nu till 4 Generosity. Lucka till tredje som är 6 Purchasers Hero. Men klar ledning här i utgången av slutsvängen för 3 Sivertsson. Som har lämnat 4 Generosity en bra bit bakom. Ensamt majestät den sista biten mot mål. 3 Sivertsson.